Vi hälsar er varmt välkomna till Sportexpressen och den här sändningen från Karlstad och All Office Arena i SSL Dam, där Karlstad IB får sin hemmapremiär och då tar emot Malmö FBC. Gjorde två SSL-matcher i fjol, men nu upplockad på riktigt i truppen. Sille Larsen avvaktar. Bra spelat, kommer Rasmussen med lite yta, kommer ner, kommer skott och så avvaktar. Åh, vad snyggt av eller Rasmussen! Vad kylig hon är, och som vanligt gör de poäng mot Karlstad. Det tar bara 4:39. Fin passning från backplats och sen så gör hon ju det hela resten själv. Rosenqvist vänder bort två spelare, spelar in till Ekström och det är 2-0. Ja, fina aktioner i hörnet. Rosenqvist, när två spelare Karlstad går bort så sen hittar in en fin till Ekström som trycker in 2-0. Bara minuten efter Rasmussens 1-0. Rört av Heidi Eklund, inne på offensiv zon. Spelar upp till Strandberg på backplatsen. Han belägger ner på kassen, blir det tur. Och Emil Wilburn sätter sitt första mål i SSL. Och viktig reducering för Karlstad i kanske sin egentligen första riktiga målchans. Men de står på rätt. Ekström håller in där i slottet. Bra vinner, bra brytning där av Gottebo. Kan överkasta, kan komma en målchans också. Kommer runt ett mål. 2-2, Amanda Gottebo. Ja, om det var Karlstad som kanske inte riktigt gjorde som man vill, som man hade tänkt när Malmö gjorde 0-2. Kajsa Ryskedman. Slarvigt av Strandberg. Och det är 3-2. Ja, Malmö slarvar när Karlstad gjorde 2-2. Och här hugger Malmö tillbaka när läget uppstår. 3-2, Emily Rosenqvist. En riskabel passning, men det gick bra. Bra spel, gott spel, det är Stenqvist. Men finns omsättläge, kommer Ekström och Rosenqvist. Rosenqvist med bollen, spelar tillbaka. Ekström och mål! Ah, snyggt gjort av firma Ekström, Rosenqvist. Tredje målet, de komponerar ihop. Och den här gången är Ekström som är sist på bollen. Bra mottagande, Gottebo kommer runt, kommer skott, sveper till Rosengren, skjuter, det har vi debutmål igen! Nova Rosengren, jättefint spelat! Valtola droppar hem, Rosengren fyller på, Valtola upp till Gottebo som alla tror hon ska skjuta. Mårtensson kommer runt, kommer in spelat, bra spelat, det är det mål! 5-3, nej, Hanna Simonsson smyger upp på bortestolpen och Karlstad inte riktigt med markeringen i spelet. Och bollen kommer fram och via Ryskedman i mål, tror jag. Eklunds mot Jai, bra av Jai som spelat till den där. Kan spela tillbaka kanske, där får Jai bollen tillbaka, kommer ner på kanten, spelar bra spelat. Vilket anfall av Malmö! Jättefint spelat! Börjar med när Jai droppar bak till egen zon och sen fullföljer sin löpning och kan servera en fri Emelie Rosenqvist som sätter 6-3. Jai med hade ganska mycket yta när Karlstad sjönk lågt. Mål! Ekström sätter sitt tredje mål i matchen och på volley slår in 7-3 efter ribbskottet från Jamon Jai. Och Malmö utnyttjar PP:t. Fick vi inte bara till en chans, men det räcker väl, den passningen. Rasmussen kommer nästa, skjuter, mål! Ah, bra avslut av Ellen Rasmussen. Och 8-3, det blev en chans så mycket för Ellen Rasmussen och det sätter hon sitt andra mål i matchen. Slarvigt spelar Stenqvist, långboll och där kommer 9-3. Och där får man nog kanske säga att Malmö avgör matchen via Anna Lindell som lägger in 9-3 i tom bur. Ut till Stenqvist, 6-4 situation, över till Ternet, skjuter fint i träffbollen. Han har spelat man det 6-4, en kort sekvens, skott, Valtola mål, 4-9, Ulla Valtola! Ja. Som sagt, de är ganska bra från vad de vill säga ändå i 6-5-spelet. Det var ju fint läge innan för Terner också. Mårsen av Valtola. Bra brytning av Rasmussen när man läste av att man sökt Terner för en gång om. Kommer Rasmussen över till Mårtensson och vi har 4-10 med knappt 5 minuter kvar. Och om inte matchen var avgjord sedan innan så är den definitivt ännu.
Och vilket inspel, det kommer målet istället. Hon är bara 15 år gammal. Mina Lantz sätter sitt första mål i SSL i sin blott andra seniormatch. Och det är med andra match i SSL. Skog håller i och det går signalen. 11-4 blev det efter 2-4, 1-4 och 1-3 i periodsiffror.